Ja, så jag fel igen i förra filmen. Jag var tvungen att kolla efter på den där filmen där man såg bussen, tullbussen. Det står inte 85 hästar utan 84 hästar. Jag har varit osäker och det gjorde inte 85. Så förra filmen, där säger 85 hästar om 66an. Och 87 hästar om 65an och 87 hästar om 66an. Och då står det din, 87 hästar din. Det innebär att även 65an troligen är din hästar då. Men inte 85 utan 84 hästar. Så jag skriver det i texten. I rubriken på förra filmen. Fast jag säger 85 hästar. Och det är alltså 1,5 liters motor i de vanliga Corsair 1965 som jag fattar V4. Sen blev det 1,7 och sen 2,0. Men inte lika starka som de tidiga GT:erna ändå. Men GT:n hade 2 liters V4 från början som jag fattade. Och det var alltså riktigt din häst, 84 hästar. Så det var pigga bilar på sin tid. Lite roliga. För bara en mindre bil om man säger. Lite mindre bil. Engelsk Ford Corsair. Hade som grabben sa, men det är amerikanskt. Ford är amerikanskt och det är sant. Det är amerikanskt, men just de gjorde sig England. Men företaget är amerikanskt. Ford. Hej då.